Hej Fredrik. Hej Daniel. Nu är det dags för ett projekt. Ja, och här sitter vi i mitt kontor faktiskt med en green screen bakom oss. Och kör och lite. Röd mic. Och en röd mic, ja. Det vi ska prata om nu, det är då vårat projekt i 1DT308. Okej, okay. Det blir ju skitspännande. Ja, och varför sitter du här? Det är för att vi ska kunna få en liten dialog kring de här grejerna. För att det är nämligen så här att vi har den rent formella. Det ska vi gå igenom nu. Vad som gäller i projektet. Mm. Den är viktig. Men det finns någonting annat som är också jätteviktigt. Och det är ju det här informella. Vi ska försöka få lite känsla för vad det är ni ska göra. Och vad det är för någonting ni kan ta. Kanske göra någonting kul och spännande och något viktigt till och med. Eller? Ja, och det är dit vi ska komma här nu då. Mm. Det är ju att vi... Det ska vara någonting som är kopplat till hållbarhet och till samhällsnytta. Mm. Det är, vad skulle man säga så, det är väl egentligen en av de viktigaste sakerna som vi kan hålla på att jobba med. Särskilt när det gäller IoT då. Så det kommer vi gå igenom här nu. Det blir spännande. Jag tänker vi börjar lite grann med en sån här, vad ska man säga, vi börjar titta på informationen som ligger framför oss. Formella krav, lite sånt där, ja. Den informationen som ni får ut. Exakt. Okej, okay. Vad hittar de den då? Ja, precis. Vi börjar på Moodle-sidan. Och då kan vi klicka ner oss själva så vi blir lite mindre. Titta vad lite, ja. För att sträcka på mig. Precis. Och tittar vi nu på, här har vi bara en Moodle-sida. Vi kan se, vi kan göra den lite större kanske, ska vi se här. Så ja, precis. Perfekt. Och... Där har vi ju då en väg in i kursen då, om man säger så. Det tror jag vi har koll på. Och här kommer vi till vårt GitLab repository som vi ser i mitten här. Den är ju viktig, det har ni förstås sett. Labbgrupperna kommer vi snart vara förbi. De behöver ni inte tänka så mycket på efter. Det är inte det vi kommer prata om nu. Nej. Labbarna är ju byggstenarna egentligen för att ni ska kunna göra ett riktigt bra projekt. Mm. För kursen handlar ju om projekt. Man får lite baskunskaper helt enkelt. Så man kan koppla lite, koda lite och sådär. Precis. Och sen ligger det lite föreläsningar här. Här kommer det fyllas på lite fler. Vi kommer ha några fler gästföreläsningar faktiskt. Och vi kommer kanske någonting lite mer på testning här också snart. Ja, men det kommer ju typ nu. Typ, ja. Och då går vi ner till projektinformation. Mm. Och då kan vi börja med en första punkten här. Då kan vi se här, val av projektgrupp. Denna ska ni fylla i, eller till ett utropstecken efter här. Mm, vi börjar titta på den då. Mm. Och då kan vi se här att då kommer man in till ett Google Drive. Uh-huh. Och det jag vill att ni gör här, det är att i ert projekt så får ni vara mellan 3-4 personer. Okej, okay. Och hur hittar man vem man ska jobba med? Ja, det är faktiskt en bra fråga. För det är så här att i förra kursen ni läste, om vi tar Python-kursen, då genererades de här projektgrupperna åt er. Det görs det inte i den här kursen. Och det är en tanke bakom det. Och det är för att ni behöver ett jobba med de här som har ett gemensamt intresse. Ni måste hitta några som tycker det är kul att jobba med samma typ av projekt som ni. Så det är bra om man formar det kring den biten. Mm. Och sen är detta en projektkurs också. Så det är lite kul om man faktiskt kan välja vem man väljer. Ja, precis. Det kommer hamna i olika konstellationer och olika kurser. Men i denna kursen, då är det viktigt att ni hittar 3 stycken eller 2 stycken andra ni vill jobba med. Okej, men om jag är hyfsat själv student, hur hittar jag de andra då? Har vi någon kurskanal i Slack vi kan skriva en post? Ja, man skulle kunna tänka sig att man skriver en post i Slack. Men jag skulle också kunna tänka mig att se till att prata med varandra på labbarna. Vi har ett gäng labbar som kommer rulla även efter den här inspelningen sker rum då. Och det finns ju alltid fler som letar grupp liksom. Ja. Skulle det nu vara så att någon inte hittar en gruppmedlem och ni tycker att detta blir ett problem, då hör ni av er, för ingen ska bli underkänd på den biten, utan då hjälper jag till i det fallet. Ja, men vad bra. Ja. Så att jag tar mig friheten att faktiskt forma om någon grupp om det skulle bli så att det blir något problem. Okej, men så prata, slacka och sen i sista hand Fredrik. Ja. Utmärkt. Men det här är någonting som jag tror löses bäst organiskt i den meningen att ni själva gör det. Det som ni måste göra däremot, det är ju faktiskt att fylla i era gruppmedlemmar. Och då är grupperna inte speciellt, vad ska man säga, de är grupp 1 till och med 32 i den här. Jag tror inte att vi kanske blir 32 grupper. Det spelar ingen roll vilken ordning ni fyller i det här. Det viktiga är att ni fyller i en grupp. Då vill jag att ni skriver er studentmail. Mm. Alltså eller nu studentmail där i de här boxarna. Mm.
Ni ska också ha ett namn på ert projekt. Project Taco. Ja. Eller vad ska man tänka? Måste det vara ett ni behöver inte vara kreativa, men det skulle ju kunna vara att man kommer på att ja, men jag vill göra fågelholksprojektet. Och då är det någon annan som också gör fågelholksprojektet. Ja, då egentligen, projektnamnet är ju någonting som ni kan ändra om efterhand. Om ni kommer på ett bättre namn efter senare. Men försök att bara ett namn på det ni har tänkt. Men det blir ett sätt för oss att särskilja på era projekt. Ja, exakt. Så det kanske är mest en kommunikation till oss ungefärligt vad ni tänker. Också en kommunikation inom gruppen. Att man formerar sig kring ett namn. Det är en ganska bra början på att formera sig kring en gemensam idé. Så att, och det, tänk, jag ska väl säga, tänk gärna engelska här med en gång. Jag vill att projektrapporten är på engelska. Just det. Och då ska jag väl säga att innan någon skriver mig på näsan där då, när det är ju en svensk kurs här nu, formellt så kommer det ju vara tillåtet att skriva på svenska. Okay. Men jag skulle vilja trycka på det och det pratade vi också. Men varför vill du att man ska skriva på engelska då? Om man kan säga så här att all dokumentation egentligen på vad det gäller all typ av utveckling är ju på engelska. Ni kommer, oavsett vilket av programmen ni läser här nu, om ni läser civilingenjör i matematik eller om ni är högskoleingenjör i datateknik, mjukvaruteknik eller i civilingenjör i mjukvaruteknik nu. Vi har ju flera program här nu då. Gemensamt för alla dessa program och yrkesmarknaden lägger efter, det engelska är ju ett arbetsspråk. Ni kommer vara förväntas att kunna kommunicera på engelska. Precis. Se det som en bra skrivövning helt enkelt. Och att få jobba med det. Och att kanske skaffa rätt verktyg som behövs för att skriva på engelska framgångsrikt. Ja. Och vi lägger ju inte någon fokus på att gå in på det engelska språket. Nej. Så låt orden flöda och beskriv det när gjort. Det viktiga är att vi förstår i det här läget. Det är inte en engelska kurs. Nej, just det. Sen står det länk till GitLab läser jag. Precis. Och det vi kommer göra nu då, det att ni kommer ju inte skriva in en länk till GitLab, utan det vi kommer göra är direkt ni har formerat er grupp och har en projektidé och en projektplan på gång. Då genererar vi grupper åt er på GitLab. Precis som vi gjorde i miniprojektet. Skillnaden mellan miniprojektet och Python-kursen är att då gjorde vi detta utan att be er att formera grupper. Så detta, ni kommer få ett projekt helt enkelt. Och varför vi valt att göra det här. Ett GitLab-repositorium. Ja, precis. Ett GitLab-repositorium. Men varför vi valt att göra på det här sättet är ju för att vi ska få alla på ett ställe egentligen. Men alla ska ha tillgång. Ja. Det går ju att skapa egna eller projekt på GitLab, men ni har svårt att dela med varandra. Precis. Men det var det. Så det här är egentligen någonting som ni kan börja redan nu. Ni kan börja formera grupperna även innan ni har ett projektnamn. Men jag tycker nog att projektnamn och grupper är bra. Jag kommer att kommunicera ut den här deadlinen lite senare här nu. Men vi pratar om alltså veckan efter sista labben där. Då ska de här bitarna vara klart. Så 2 veckor från att vi spelar in det här nu. Då ska detta vara klart. Eller en halv till och med. Och sen är det vart man studerar för någonstans. Växjö eller Kalmar. Ja, precis. Den var self-explanatory skulle man kunna säga. Ja, jag var tvungen att förtydliga. Ja, precis. Bra. Och innan jag går in på de andra länkarna här. För jag kommer hoppa in på dem här lite. Så tänkte vi kan titta på projektet. Absolut. Vi kan väl bara se vad som ingår. Ja. Liksom. Vi snurrar in på våran GitLab repository här nu då för kursen. Den har ni alla hittat till för att här ligger ju våra labbar. Och det ligger en studieguide och så vidare då. Men här kan vi se att det ligger lite viktiga länkar här då. Där vi har en som heter Project Template. Vad är det för något då? Vi trycker på den. Och vi trycker där. Och då ska vi se, då kommer vi in någon annanstans här. Och då kommer vi till någon sorts instruktion här nu vad projektet ska innehålla. Just det. Och tittar vi nu på detta då, att ni ska alltså göra en projektplan. Ni måste alltså ha en plan för projektet. Och det är ju en plan är ju en plan. Ja, det är någonting man gör tidigt i ett projekt helt enkelt. Så är det ju, ja. Och steg ett är ju, i den här planen är ju faktiskt att man formerar en grupp. Så att ni behöver ju vara ett visst antal personer, precis som vi pratade innan då. Så att planen bör ju innehålla group members. Description and background of idea. Okej, så vi behöver beskriva vad vi tänker egentligen göra och vad som är idén och vad som är planen. Någon form av vision kanske. Ja. Liksom, så. Någonting vill ni göra och vi kommer visa nu, alldeles strax kommer vi till ett projektförslag som ni har att välja mellan.
Men ni behöver ju på något sätt koppla detta till en bakgrund och en idé. Just det, så du vill ju egentligen veta hur världen ser ut innan ert projekt och varför det här projektet egentligen, varför det finns en plats för det här projektet. Är det man ska fylla? Ungefär så, ja, precis. Och det är också att man formerar sig kring en gemensam idé i projektet. Det här är ju en av de, vad ska man säga, en av de mest centrala bitarna när vi pratar om projektarbete och jobbar tillsammans med andra människor. Det är att man har en gemensam uppfattning inom gruppen mot vilket mål man jobbar inom. Ja, precis. Och hur man får en sån gemensam uppfattning om vad man ska någonstans, då är det bra att ha bakgrunden, att man på något sätt har en gemensam bakgrund. Så alla förstår varför gör vi detta. Mm. Den här skriver ni själva. När vi pratar om projektplan här nu då, en bakgrundsbeskrivning, så tänk att ni ska fylla i ett, ja, alltså, det behöver inte vara mer än en halv sida. Mm. Men alltså vi pratar om en ganska brief description av vad ni vill göra. Mm. Alltså, och varför det är viktigt egentligen. Just det. Det är ganska bra att ha den där och ha den nedskriven och så jobba lite med den där. För det blir ett sätt, ett sales pitch också för sitt projekt. Och när man blir tillfrågad, vad håller ni på med? Så kan man liksom lägga fram det rätt snyggt. Ja. Så där med lite bakgrund, vad det är för någon utmaning man har i det här. Eller vad ens idé är för någonting och vad man förväntar sig för typ av resultat. Precis. Mm. Sen en bill of material och en utrustningslista förstås då. Och det är så här att ni behöver ha någon plan. Hårdvara har ni ju märkt här nu att det kan ju ibland vara lite krångligt med hårdvara. Och det kan vara bra att ha vad ni ska mäta för någonting, vad ni ska censurera eller vad på något sätt. Ni behöver ha en tanke om vad. Och varför detta? Jo, det kan ju vara så att ni behöver beställa någonting. Just det. Och då är det bra tidigt, så tidigt som möjligt, åtminstone ha en idé om vad. Detta kan ju ändra sig. Det är återigen, det är en plan. Men det är en bild av material. Vad har ni för idé om vad ska jag använda för typ av utrustning? Vi kommer strax ner till liksom kraven för projektet också. Men det här ska själva projektbeskrivningen i alla fall. Och sen kommer vi till general requirements. Kravspecifikation. Ja, men på något sätt en det kan vara en upplistning eller små scenarion som beskriver egentligen hur ert projekt eller det ni skapar ska bete sig egentligen. Och vad det uppfyller för behov hos användaren. Så det har vi väl haft nu föreläsningar om. Ja, Tobias har ju pratat lite om de här grejerna. Och jag tänker om jag ska bygga en sen, vi tar fågelholken till exempel, vi kunde prata om den sen då. Hur skulle ett krav kunna se ut på en sån? Ja, men i fågelholken, då behöver man ju i stort sett gå igenom det lite grann. Men där vill vi ju ta reda på om fåglar flyger in och ut ur den här holken. Så vattentät, skulle det kunna vara ett krav? Att själva holken är vattentät? Mm. Ja, men absolut. Och elektroniken också. Ja. Vi kanske inte vill att det ska gå sönder så fort det regnar. Vi kanske också vill ha den batteridriven. Det kan ju vara ett krav då, ja. Precis. Sen så skulle vi kunna ha hur ofta vi mäter saker och ting. Om vi mäter temperatur till exempel i holken, så ja, men vi ska mäta det varje timme eller vi ska mäta det varje minut. Det är ju också ett krav. Och när man tänker krav nu då bör det ju vara någonting som man också kan testa, va? Absolut, ja. Så till varje krav så vill ju jag gärna att ni knyter ett form av test så att ni vet om det här kravet är implementerat eller inte. Så säger man att det ska komma en temperaturmätning varje minut, då får ni ju helt enkelt ha ett test som är att titta att det verkligen har kommit in en temperaturmätning varje minut. Men man skulle ju kunna tänka sig att man tänker mätbara krav då. Tänker krav nu då, så tänk att det ska vara någonting som går att mäta. Om ni säger så här, jag vill bygga världens snyggaste IoT-enhet. Ja, precis. Så, är det ett bra krav? Det är ju svårare att mäta snygghet. Så. Vi skulle kunna liksom sätta upp ett gäng med individer och så får de liksom ranka hur snygg din IoT-enhet är. Men då blir testningen en liten resa för sig själv. Precis, det blir ju ganska krångligt. Det blir ju fortfarande, det är ganska svårt att göra en objektiv bedömning av ett sånt krav. Andra ord som man kanske ska undvika är bra eller alltså på det sättet. Utan gärna mätbara krav som vi kan ha vår IoT-enhet. Nu blinkar den här frågan som jag greppar här. Den är igång. Vi har vår IoT-enhet, vi kan göra någonting med den. Och vi kan titta att det fick den effekten som vi väntar på. Så har man en termometer till exempel,
då kanske det är så att ja, men vi värmer upp termometern, vi kollar att sensorvärdena verkligen överensstämmer. Mm. Vi gör en rimlighetsbedömning. Vi kanske har en annan termometer som vi kan ta fram sanningen ifrån. Just så det, just det. Och så ser vi att ja, men det är rimligt att det är plus minus. Vad är rimligt för en, när vi pratar projektplan här nu med antal krav då? Men vi säger mindre än en handfull krav, om man säger så. Alltså krav kan vara stora och kan vara små. Ja. Och det är nog lite svårt att säga, men det ska ju vara rimligt att ni ska klara av att implementera detta. Det är nog ganska bra att tänka att alltså man har någon form av prioritering på dessa. Alltså de här sakerna måste finnas med och de här sakerna är optional. Mm. Så, eller ja, vi kan välja bort dem ifall vi inte har tid med det. Mm. Så skulle jag nog tänka. Ja. Men där har vi då själva kraven där. Och det är ett krav på att ni har krav. Ja, precis. Mm. Är det testbart? Ja, och det är testbart. Mm. För jag behöver inte testa mycket mer än att titta att de finns där. Men det jag vill säga med kraven här nu och projektplanen är att det kommer vara det vi kommer kunna forma om de här kraven under resans gång. Mm. Ja. Men ni måste börja med någonting. Det är egentligen det jag vill. För vi kommer ju jobba med krav, vi kommer jobba med testning i projektet. Men det är ju en introducerande projektkurs. Mm. Så att, tänk inte att, oj då, nu kommer vi aldrig någonsin klara de här kraven. Då har ni i sig redan identifierat att det kanske inte var något bra krav. Men om ni tror att ni kan klara det och det visar sig att det inte gör, då är det ett värde i sig också. Mm. För då kommer det ju... Så var inte rädda på att skriva de här kraven som ni tycker nu är rimliga. Nej, precis, och det första man gör det kanske är att man skriver de här vad ska jag säga, orimliga kraven från början. Alltså man skriver ner sin idé i form av krav. När en fågel flyger in i holken så ska detta hända. Liksom. Exakt. Då ska det tas en selfie på fågeln. Men, och det kanske inte var ett rimligt krav, vem vet. Ja. Sen har vi det här med time schedule weekly här står det. Mm-hmm. Vad är det då? Ja, precis. Och allt när vi börjar med ett projekt, vi ska göra någonting gemensamt. Mm. Jag och Daniel, vi har tänkt att vi ska bygga någonting gemensamt. Och vi har en idé. Mm. Och vi har också lite krav som vi har satt upp för vad vi skulle kunna få för utfall av detta. Om du och jag inte någonsin har tid att göra det här, då var det ju ganska orimligt att vi... Så är det ju. Ja. Och jobbar man i grupp så är en av de vanligaste konflikt... eller skaparna är ju egentligen att vi inte kan arbeta tillsammans och vi har inte samma förutsättningar att arbeta tillsammans. Så att väldigt tidigt, och det kanske är det första man gör, att man berättar att jag kan arbeta vid de här tiderna och under de här förutsättningarna. Jag kan till exempel bara arbeta på arbetstid. Mm. Det kanske är en sån sak om man har barn eller vad det nu kan vara för någonting sånt där. Så att man inte har en grupp där det här går väldigt mycket isär, för då är det svårt att få ihop det helt enkelt på ett bra sätt. Och det vill komma då med time schedule här, det är också en sån där formbar sak, men ni måste börja prata om när ni planerar att göra projektet. Det är nämligen så här att tills nu om man säger så, så ni har föreläsningar, de är ju planerade åt er, det är bara att anpassa er. Laborationer som då kanske är obligatoriskt att dyka upp på om man ska redovisa någonting, de ligger där. Mm. Och sen så kan det vara att det är mycket individuellt arbete utöver det för att liksom uppnå de här målen då. Men i detta fallet så äger ni projektet. Mm. Ni äger utförandet. Och det jag vill komma till här är att gör ett tidsschema. Sätt upp redan i början här att ja, men vi kan alla se här nu att vi har tisdagar eftermiddagar till exempel. Mm. Då har vi inga andra kurser eller ingenting. Då träffas vi klockan ett. Skriv upp det då. Det måste framgå i planen. Då undrar jag så här. Hur mycket tid förväntas studenterna att minst lägga på ett sånt här projekt? Ja, det är ju en 7,5 poängskurs och vi befinner oss på cirka halvvägs in i kursen, så man kan säga halva kursen är ju då själva projektet med labban och så i början. Så från och med halvan, alltså under projektveckorna här nu, så är det 20 timmar i veckan. Just det. Men så om vi tittar på totalen då, 20 timmar, och vi pratar väl om ungefär en cirka 100 timmar per student. Mm, just det. Det är en halvtid som ni förväntas jobba med det här. Och det, tänk nu på att det ligger mellandagar här emellan under det här projektet. Mm. Ni ska dessutom tänka att ni bör nog vara klara någon vecka innan, eller i alla fall bra väg liksom, innan presentationen i januari där. Mm. Så just det. Gör en plan, det är väl det komma till här, för att
om inte den planen finns där från början, då är det inte så enkelt att börja jobba överhuvudtaget. Mm. Ja, och det här är ju ett superbra sätt också att undvika konflikter som sagt. Ja. För har man projektarbeten, och det kanske alla har varit med om, projektarbeten där det inte går så bra. Mm. Det är ju ofta för att man har olika förutsättningar att utföra projektet. Ja. Så jag skulle föreslå att det kan vara svårt att fylla på exakt vad ni ska göra i den här time schedule weekly. Liksom. Att, ja, men det minsta är att ni skriver jobba i projekt. Mm. Och att, men det är bra om ni har någon idé om vad, när ni gör olika saker. För att det, så är det ju faktiskt. Att det kan vara att sista veckan så kanske ni redan kan lite, använda lite fantasi, så kan ni tänka att ni kanske jobbar lite med slutpresentationen och ihopsättandet och kanske skriva rapporten och sånt. Mm. Få med de grejerna. Desto mer detaljerade ni är, desto bättre är det. Så låt säga 80 timmar då, kanske per student är rimligt. Ja. Och så har man liksom 20 timmar till att fixa presentationen och allt möjligt. Och sånt ska fixas på slutet. Men det är ändå, vad ska man säga, det är ändå betydligt mycket arbete. Man kommer inte undan i den här och tänker att det var inte så mycket föreläsningar planerade så att det här kan jag nog, det är inte. Nej, utan det märks, det kommer ni märkas. Planerar in helt enkelt när ni ska arbeta och måste sköta det. Okay, ja, grade och, ambition då? Just det, den A är ju, ja, grade ambition och varför den står där. Ja, för det är så här att detta är ett sätt att hjälpa er. Om ni har satt ihop en projektgrupp här nu och ni tänker att vi vill ha, allihopa vill ha ett A, det är vår ambition. Berätta då där när vi lämnar in projektplanen. För då kan jag och vi handledare, vi kan hjälpa er att liksom kanske höja projektet lite grann. Om det nu är så att ja, men det här, ni borde liksom putta in lite mer i det här projektet om ni ska komma upp till den. Berättar ni inte detta så blir det svårare att hjälpa. Just det, och jag tänker också återigen här om att se till att vara överens i gruppen om vad är det vi satsar på här. Ja. För har man några stycken som satsar på att bara precis klara sig godkänt och så har man andra som vill göra ett A-betyg i samma grupp. Det kanske inte är jättebra. Och det är väldigt viktigt att man kommunicerar de här bitarna, för att är det så att man vet att okej, jag läser matematik samtidigt nu och det här är ett ämne som tar all min vakna tid utöver det. Då, det är helt okej, då får man kommunicera det i gruppen, men det är viktigt att man pratar de här grejerna. Men vill ni ha A, B, man säger så, det räcker, för då behöver ni, då är det bra om ni kommunicerar det. Det är inte, allting går att ändra, men det här handlar bara om att hjälpa och göra det så bra som möjligt för bägge parter. Bra. Och jag ska visa inspiration lite grann då, men jag vill titta på rules då, för nu kommer vi in på projektregler då. Det är ju då att ni måste visa att ni är aktiva i projektet. Vi kommer ju ha veckovisa möten med en supervisor. Det kommer komma ut tidsschema och det kommer bli ett bokningsschema som kommer rulla ut här nu. Så jag kan inte gå in på detaljer här nu för den är inte färdig ändå. Men det kommer vara Lars Karlsson, kommer vara ett nytt ansikte som ni inte träffat innan, som kommer gå in och hjälpa till med det här. Och det blir, vad ska man säga, det blir lite som en avstämning egentligen. Var ligger ni? Ni ska redovisa vad ni gjorde förra veckan, vad ni ligger i planen för nästa vecka. Och eventuellt ta upp eventuella problem och så då. Men det här kommer vara någonting som är obligatoriskt i projektet. Det vill bara vara tydlig med det att det går inte att vara borta från kartan och sen komma in med en projektplan. Utan det här ligger som ett obligatoriskt moment. Ni måste träffa en supervisor varje vecka. Och här nu, jag tänker all students must be active during the project. Och då har vi ju skrivit någonting om att alla studenter måste vara med på minst hälften av de här mötena. Och det är ju rätt viktigt också. Och sen att ni är tydligare, tänker jag, till oss också, om det nu är så att någon blir sjuk på ett sätt som gör att det stör det här på riktigt. Liksom. Då får man höra av sig till Fredrik. Ja, eller, ja, eller till sin handledare i detta fallet. Då. Okay. Det kommer vara bra. Fler än mig. Det kommer finnas ett bokningsschema för detta, det kommer komma upp, så det kommer kommuniceras. Den kommer ni inte kunna missa. Och ni kommer inte vilja missa den heller för den delen. Just det. Och tittar vi på requirements i projektet då. Och nu är det så här att det är ganska få requirements i form av formella krav på projektrapporten. Och det är en tanke bakom det.
Och tanken bakom det är ju för att ni ska kunna få utlopp för en kreativitet och faktiskt kunna forma någonting som gör att ni tycker det är riktigt kul. Ja, men precis. Så vi säger inte att ni måste använda precis, nu ska jag säga, den hårdvaran, utan ni har en möjlighet att välja annan hårdvara eller så. Exakt. Ja. Men det finns ändå några. Det ska vara en IoT-device eller flera. Alltså det är så. Och det är definierat i kursen, eller hur? En IoT-device, den ska ju alltså prata med ett internet på något sätt då. Men ja, så måste det vara. Och vi har inte skrivit någonting om vilket protokoll ni ska använda. Men det vore ju förstås roligt om många använder någon typ av LPWAN-protokoll, LoRa och sånt då. För att, men det är inget krav. Utan det, återigen, det här är ju någonting ni designar. Och det är ju återigen kopplat till kraven som ni sätter upp. Precis. Då får man ju välja helt enkelt lite kanske tekniker efter vad som är bra för ens tillämpning. Där. Så att, skulle Bluetooth vara mycket bättre i just den här tillämpningen så är det det vi använder. Exakt. Okay. Men då får man ju tänka också att det ska ändå vara en IoT-device. Ja, här då, så att det är liksom... Och där är det ju, jag förväntar mig att de flesta kommer säkert jobba med PyCom-enheterna. Och det är ju en tanke att vi använder dem på labbarna. Och dessutom är de mycket kompetenta på att göra väldigt, väldigt mycket roliga saker. Så att det är en bra början där då. Men ni behöver inte fråga mig om jag får använda den eller den eller den hårdvaran. Då går det bra. Men tänk på att den ska vara uppkopplad till internet utan att vara kopplad till en dator. Så en Arduino går jättebra, men då behöver ni kanske fundera på hur ni ska koppla upp den mot internet då. Just det. Så vi ska ha någon trådlös uppkoppling, ser jag också. Ja, och precis. Sen sensorer som de inte har jobbat med tidigare i själva labbarna. Exakt. Och det betyder inte det att de labbarna som vi har haft nu då har ni till exempel använt en DOT-11-sensor. Ni har använt så man får inte använda den? Jo, det får man. Men ni måste använda någonting mer. Ja, och det är det. Ja. Så det är liksom sensor och det har du not previously used in labs. Det är alltså requirement. Självfallet så ska ni använda, eller ja, det bör ni om det passar bra då, använda det som vi använder i labbarna. Men ni kan inte bara använda det. Utan ni måste sätta dit någonting extra. Och då kan det ju bli, ja, i vissa fall så kan det bli att man väljer en temperatursensor som, eller man väljer två, man har två stycken och någon av inte som vi använt innan då. Men det är för att ni också måste använda någonting annat som inte använt i labbarna innan då. Precis, det vill säga att man får läsa på lite, man får söka efter information om detta, man får problemlösa med någonting och få jobba med någon ny typ av data som ska komprimeras och skickas. Precis. Hela den här biten, så man får öva det som har gjort i labbarna. Sen kommer vi till trådlös connection, den ska vara trådlös. Då är det alltså inte en Ethernet-sladd utan det ska vara någonting som är på trådlöst då. Och den ska vara standalone. Så att projektet kan inte vara att ni sitter med er enhet kopplad till USB-porten i datorn. Men det skulle kunna vara att den sitter på en USB till en laddare. Då är den standalone. Alltså då är det strömförsörjningen, betyder inte att det måste vara batteridriven. Men den ska inte vara kopplad till den dator, om man säger så. Det är mest att man har den bilden framför sig, att det ska vara någonting som sitter för sig själv. Det här är requirements. Det betyder, det står ingenting att det ska vara världens snyggaste enhet. Men jag vill att ni försöker tänka på att vi har ganska mycket resurser. Vi har 3D-printers. Det är ett utmärkt tillfälle att lära sig hur man printar 3D-printer. Det finns jättemycket fina sådana här lådor att köpa på diverse biltema och ena med andra som man kan stoppa in sin utrustning i. Men printa ändå. Ja, men printa ändå. men försök att tänka att göra någonting som faktiskt inte är en sladd här. För då kommer ni absolut också landa ner betydligt lägre ner i betygsskalan. Men det är ju mycket roligare om det också, om man också vill visa upp sin pryl. Ja. Så. Och försök också tänka på att vi har ingen lödutbildning i den här kursen. Ni kommer inte liksom, vi har inte det som ett moment. Men det brukar vara någon som kan löda och kanske gjort det innan. Och om inte annat så frågar ni någon som kan eller så får ni hjälp. Och det kan vara att ni behöver löda ihop någonting. Börja inte löda på hårdvaran som ni har lånat utan att fråga först då, så att vi kan återanvända den. Men försök, bli inte begränsade av att ni tror att det måste vara en breadboard lite sladda som satt på labbarna. Utan det är ju utvecklingsfasen. Ni ska försöka ta er förbi den så långt det går i alla fall. Just det. Kul, yes. Det låter spännande tycker jag. Och vi pratar lite så här. Och deliverables där då, den är ju viktig. Den här står ju mycket mer då. Men ert projekt nu då, där ska ju eran readme-fil, det är där projektrapporten. Just det. Det här är väldigt likt Python-kursen. Som man presenterar egentligen i GitLab. Ja,
Så är det. Det kommer inte vara någon inlämning på något annat ställe än GitLab för projektet. Okay. Det blir en presentation förstås och ni kommer få göra en video också, de som vill ha AB-betyg då. Men ni behöver en title, ett abstract, en background, en idé, ni behöver ha en metod och ni behöver ha resultat. De här rubrikerna behöver ni putta in, de här rubrikerna och börja jobba utifrån dem då. Och det läggs då i en doc-folder och sen så ska ni också göra en timelog där ni, jag skulle föreslå att ni faktiskt fyller i den här under resans gång. Så varje gång man har ett projektmöte med sin supervisor, då är den här uppdaterad. Ja, precis. Så att, jag tänker att det här är ju superviktigt för att visa då att ni har varit aktiva. Att era namn finns med där. Och i exempelposten är det bara jag, Morgan, och inte du är med. Då kan man se det. Det blir tydligt. Liksom. Precis. Project requirements, vi pratade lite om den innan där och det ligger dessutom en liten en länk där ni kan läsa mer. Och sen har vi också Tobias har pratat om de här sakerna. Ni ska ju också ha hardware description där, setup då, hur liksom hela setupen ser ut och så. Hur får man igång det här projektet? Om någon annan skulle göra om det här projektet och ska liksom koppla ihop de här delarna och så, vilka olika steg behövs för att liksom få igång hela miljön och de olika webbresurser som finns där till den här, men även kanske hårdvara då, hur man kopplar ihop saker och ting. Och vilken fil som ska ligga på vilken enhet. Liksom. Ni ska ju lämna ett projekt som ska vara representativ. Alltså någon annan ska ju kunna egentligen göra om projektet. Det ska vara beskrivet så pass bra så att man ska kunna göra om projektet. Lite mallen till detta är ju egentligen ett open source-projekt, skulle jag säga. Ja. Alltså att man lämnar efter sig någonting som någon annan kan fortsätta på. Ja. Och som är öppet och hjälper till så. Sen kommer vi till testning. Ja, det kan du få berätta om den. Precis. Ja. Här vill jag egentligen att ni har en egen fil som berättar om hur projektet ska testas. Och då till varje krav egentligen så knyter vi någon form av testning. Någon form av aktivitet där vi tittar någonting. Det kan vara en sån sak som att jag trycker på knappen, då ska lampan tändas. Och kanske också om det är gjort. Det vill säga, hur gick det? För det kan faktiskt vara så att vi har i slutändan så har vi ett projekt som är nästintill färdigt. Men vi har något litet sådär som inte fungerar. Något pyttelitet krav eller utkanten av ett krav. Om man trycker in de här två knapparna samtidigt så kraschar eller vad det nu kan vara för någonting. Så det kan ju fortfarande finnas sådana saker. Och då kan man i den här test.md visa egentligen att okay, men de här kraven är implementerade, deras tester går igenom, det vill säga de fungerar som vi har tänkt att det ska göra. Men den här grejen fungerar inte. Och den är ju egentligen, nu ligger sist där, men den är ju inte minst viktig. Den är ju nästan, nej, jag tänker att det här är ju någonting som ni ska arbeta med under tiden när ni tar ett krav. Och när ni egentligen är, nu tänker jag visa den här prylen igen här då. När ni har den här liksom ihopkopplad, okej, men hur ska ni veta att den fungerade? Och många tänker att testning behöver vara någonting komplicerat, men det kan vara absolut bara titta i konsolen att rätt sträng kommer ut där. Vi får värden, de värdena verkar rimliga. Och att man beskriver dem med en snutttext där. Ja, men startar applikationen, den ska säga uppkopplad efter minst. Ja. Efter så om jag ställer frågan till dig, hur vet du att det funkar? Då är det egentligen en form av testning där då. Och då om du beskriver det för mig, då är det det som du ska beskriva testfilen då. För att på ett väldigt övergripande sätt förklara då. Precis, och jag tänker att aktiviteten att fundera ut på hur kan jag veta om min pryl fungerar. För särskilt sådana här embedded saker är ju ganska svåra att veta om de funkar på insidan. För det körs liksom kod på insidan i den här prylen. Men nu går vi in på saker och ting vi ska prata om typ imorgon. Ja, precis. Vi ska inte gå på händelsen i förväg. Men och sen står det här, strukturen är ju viktig att ni följer, för att det blir ju enklare liksom att få en fast struktur då. Men bilder kommer ni förstås ha många och då lägger ni dem i en egen folder då, i en image folder. Och själva source-koden då till eran kod, den lägger ni i en source folder då. Och det här är precis som du säger, att det är ju väldigt strukturerat. Vi har inte hittat på det här för att ställa till det, utan det ligger liksom i linje med hur man skulle kunna strukturera ett sånt här projekt. Ja, presentation video. Jag kan bara nämna lite grann om det då, att vi kommer alla ha en presentation som blir, ni kommer ju både en projektrapport förstås då, och sen en presentation, och där kommer vi ha
i januari. Minns aldrig datumet i huvudet, men det ligger i schemat. Mm. Och ni som då vill ha högre grade då, ni måste också göra en video. Just det. Alltså presentation och video. Mm. Inte det ena eller andra, utan det är bägge och då. Och då finns det lite roliga inspirationsvideos här. Jag tänkte att man kan, men då är det det. Och hur betygskriterierna är, detta är någonting vi kommer hjälpa er med under resan också. Mm. Så att det är någonting vi hjälper, men participation, det är liksom okej till good till excellent, och deliverables där då. Det är liksom till exempel att ja, vi behöver alltså, om ni ska ligga på excellent-skalan här på deliverables, då ska det liksom vara på en hög klass på hela den. Det ska vara lättläst, det ska vara, ja, men man har klippt sina bilder så att det faktiskt syns bra, inte hela skärmen är, om man nu ska visa en liten kodsnutt eller vad det är för någonting sånt där. Och sen just att Git shows the uses of branches and merges här då. Och här kan det ju faktiskt vara så att ni jobbar både med, alltså med olika branches, men framförallt att ni har en Git-historik då. Mm. Att man kan se, man kan följa en progress i ert projekt på GitLab. Ja, så försök att använda detta så mycket som möjligt. Framförallt om ni siktar liksom på den högre delen av betygsskalan då, för att säga. Source code, likadant där, det står ganska bra. Jag tänkte, det man kan säga då är ju presentation video. Hur skulle man betygsätta den då? Mm. Och då tyckte vi så här att ja, det är klart att en okej ska ju demonstrera projektet, det är väl liksom så. Ja, men det är minimum liksom. Man ska veta vad det är för någonting. Man sitter och pekar på projektet och berättar vad man gjort och sånt. Det är helt okej. Men om ni ska gå på excellent där, då är det selling, amaze us. Ja, men precis. Då ska det vara kul. Och försök att göra det riktigt kul. Alltså det här är ju också en liten rolig övning att faktiskt sälja in sin idé, sälja in sitt projekt då. Jag tänker det finns ju en tanke bakom det här också, precis som det är en tanke att ni ska öva er och skriva, så är det en övning i att berätta en historia för andra människor och faktiskt på något sätt berätta att det här är viktigt och kunna få bygga upp den historien, och det är någonting man behöver öva på. Och jag skulle rekommendera att sätta ihop någonting och sen så gör en inspelning. Titta på den inspelningen, fundera på vad det är som behövs till den här för att den ska bli spännande. Och sen så klippa om den eller berätta den igen. Men då har vi gått igenom, om man säger så, egentligen, det här är ju återigen de här formella grejerna då. Då behöver vi inte prata så mycket mer om dem, och de kan ligger ju här. Kan vi inte ha lite kul grejer nu då? Kan vi inte ha lite kul? Ja, det har vi. Och ska vi titta lite på inspiration? Ja, det här absolut. Är kul. Och då kan jag bara vi tar inspiration from summer course IoT. Jag trycker på den länken här, ska vi se. Nu rullar vi in på en HackMD-sida. Det här är en jättebra, skriver markdown, det är som Google Drive ungefär, men det ligger mycket där. Det här är, vad är det här för någon kurs egentligen? Det var ju sommarkursen, den stora IoT-sommarkursen med massa studenter från hela världen. Ja. Och massa lärare från hela världen. Massa gästföreläsningar, en 24 timmars sändning som blev inte riktigt 24 timmar, 16 bara. Vi har haft ganska kul i den kursen skulle man kunna säga. Och vi har framförallt haft väldigt mycket roliga projekt, roliga studenter från hela Sverige, från hela världen. Det jag har gjort är att samlat lite projekt ifrån de här sommarkurserna. För inspiration. Och det här är ju en sommarkurs, jag kan bara nämna det då att studenterna som har gjort den här, de har i flesta fall jobbat med PyCom-hårdvaran. Så det är samma hårdvara som jag använder här. Och studenterna som har läst den här kursen, det är, jag skulle vilja säga att de flesta av dem är inte dataingenjörer. Utan det finns många sådana också förstås då. Men det här är en kurs som har varit inga liksom krav, utan det är sommarkurser, det har varit öppet för en förskollärare att söka in till den här kursen. Just det. Men det här är ju alltså folk som har drivits av att det är roligt att lära sig och att det är roligt att skapa. Och det är ju faktiskt någonting som ni bör ta med er in i det här, att göra saker som är häftiga, gör saker som är roliga, gör saker som är utmanande och möt de där utmaningarna och lös de problemen, för det är det vi växer av, och det är det som är kul att visa upp också för den delen. Och här kan vi se ett projekt som är gjort då, till exempel en indoor air quality monitor. Beskriv projektet. Jag scrollar snabbt. Här har vi lite hårdvara i alla fall. Men lite hårdvara.
nu är den här projektet, jag vill bara säga att de här projekten har inte samma mall och struktur som de som ni gör. Nej, så att det är inte som att det är samma. Men det här var ju ett snyggt diagram. Men jättesnyggt, och det kan man bara nämna här, det står Fritzing längst i hörnet här. Mm. Vad är det för någonting? Ja, men det är ett program där du kan rita hårdvaror, så i stort sett precis som de har gjort här, rita kablarna mellan olika delar. Mm. Och det finns färdiga moduler man kan sätta in, man kan liksom placera dem på breadboards. Men du kan också omvandla det här till någonting som faktiskt kan, du kan trycka upp PCB-er, ja precis, kretskort utifrån detta. Så det är en jättestark grej som jag har jobbat alldeles för lite med. Men jag kunde sådär mycket i alla fall. Ja, precis. Det är jättebra. Men, och här kan man se att de har lagt lite tid på att visualisera de olika delarna av hur datan. Sen har vi, då kör de både LoRa här då, och sen har de en liten pykominhet här då som agerar som brygga då, som gateway. Skickar det till en MQTT-server och man använder Telegraf och Influx och Grafana här då. Just det. Och sånt där bild är ju superbra för att berätta för någon annan hur det fungerar. Mm. Och man kan både ha den liksom i sina markdown-filer för att visa att så här ser min hårdvara ut, så här är saker, eller så här fungerar projektet. Men man kan också ha med i sin presentation. Mm. Så. Och nu rullar jag snabbt igenom här, för det här är mycket text då. Men det här är typ ett sånt att det här är mycket bilder. Det är kul att se att de har kommit fram. I de här projekten vill jag bara säga att de har ingen krav och testning och så, utan det har varit mycket mer fokuserat på att göra någonting bara. Och nästan samtliga av de här projekten, med något undantag, är en person. Mm. Så det här är ju, jag tänker att kolla igenom här, och det finns ingenting som hindrar, det här är, man säger så, public domain. Mm. Alla de här som ligger på den här listan har blivit tillfrågade om de kan tänka sig att liksom låta det ligga öppet då. Mm. Och det har de. Så att använd gärna den som inspiration och ta gärna liksom, och är det så att ni använder någonting från någon av de här projekten, ge då en cred till det. Mm. Visa då i sådana fall vad ni har plockat för någonting och ge cred till det. Mm. Så plagiarism är totalt förbjudet, men ni kan absolut bygga på andras precis kunskaper. Mm. Ja, men, och det är ju grymt. Ja. För det är precis det vi vill. Vi vill kunna skapa en miljö där man kan bygga på varandras arbete. Man kan så att säga klättra lite med hjälp av andras. Mm. Cool. Så det här är ju från våran sommarkurs då, och det ligger rätt många projekt här. Men det var länkat till också från kursumsidan, visst var det så? Ja, precis. Den ligger ju här under den här Project Template, och det här är ett good example. Precis. Har vi några andra då? Previous courses at LNU då. Det här är ju också tidigare kurser, om man säger så, som vi har haft precis som sommarkursen egentligen. Det är också en LNU-kurs. Mm. Men det här är programkurser, ska man säga då. Det här inte är så dumt. Och om vi rullar ner, har vi Web of Things, så har det varit lite grejer då. Embedded Projects tredje året. Men om vi tittar på Introductory Project from First Year 2020. Mm. Det var ju faktiskt förra årets kurs i 1DT 308 och 902. Mm. Och det är inte alla projekt är inte med här, utan ett par stycken. Det var de som ville fick lägga upp liksom själva då. Men har vi ett projekt, då har vi Grillplatsify till exempel, som gjorde en app och faktiskt en grillplatsövervakning. Mm. Tycker jag är ett jättekul projekt. Det här, de fick jättemycket uppmärksamhet för det här också, ja, i ny teknik. Jajamän. Vad var det mer? Ja, både lokalnyheterna och jag undrar om inte de var med på tv också, SVT, Smålandsnytt och så, och ny teknik. Så det här var ett jättekul projekt, och det ligger med lite videos och sånt också. Vi ser om den fungerar. Nej, det gjorde den inte. Vi får nog be dem låsa upp den. Men där kan man se till exempel att de var ute, de var kreativa i den meningen att de spelade in en video, som var de ute och grillade korv och gjorde liksom en liten rolig grej av den här. Det var lite på den här nivån av Mesas. Men de gjorde ett projekt där man kunde kolla ifall grillplatsen var ledig. Ja, helt precis. Det var ju jättekult. Liksom. Ja. Ja, och de kollade väl egentligen om folks mobiltelefoner fanns där. Ja, det var ju en wifi och bluetooth sniffing då. Och sen använde de också LoRaWAN då. Mm. Men, och sen kan ni se att det är en smart car counter här, som handlar om att bygga för smarta parkeringar. Det ligger också, någon annan byggde en game control till exempel. Mm. Jättesnyggt med tejpen tycker jag. Ja, jag som gillar tejp. Ja, precis. Mm. Nu mätte vi inte snygghet. Så vi behöver inte. Det borde vara det. jag gillar tejp. Ja. Jag älskar det, sådana där. Och sen var det ju dessutom lite luftkvalitetmätning indoor.
Och vad hade vi mer? Vi hade också någon, i Växjö här så hade vi några drönarprojekt. Mm. Jätteintressant. Mm. Där det faktiskt var värmekamera och drönare. Och det var en häftigt. Och de här, de ligger nu. Det ligger Code Repository Presentation Video ligger i de här. Ska se om den funkar. Den var också unavailable. Jag har tagit ner den. Det är nog så att man måste klicka på själva tuben. Det kan vara så. Vi testar. Ja, det är, så är det ju. Den ligger kanske där. Kanske. Ja. Till och med lite bra musik. Mm-hmm. Säger man amaze us så händer sånt här. Ja. Ja. Nu ska vi se var jag var någonstans. Men vad kan man göra för projekt i år då? Ja, vi kommer dit. Hade du någon mer nu inspiration innan dessa? Nej, jag tänkte kolla gärna igenom detta. Mm. För att nu är det så att om ni tittar på förra årets projekt och sen så tycker ni någonting om det och sen tycker det jag hoppas är att ni tycker att det här kan jag göra bättre. Mm. Det är dit jag vill komma. Ja, och så bygger man ovanpå det. Så ger man cred till dem och så säger man okej, de gjorde det här, det är vår bakgrund. Ja. Men nu tänker jag göra det här och det här. Mm. Så tänk att vi varje år nu faktiskt gör något som är bättre än förra året. Mm. Då har vi liksom gått det budskapet fram då. Men vi ska titta på vad ni ska göra. Nu har jag sagt att ni får ju välja, har jag sagt. Men vad då välja? Ska jag välja från allting på hela världen eller? Ja, kanske om du har en riktigt bra idé själv så. Men vi har ju massa idéer också som andra kommer med. Så det vill säga då, jag sa det tidigt här då, det är att det ska vara ett tydligt hållbarhetstänk. Mm. Jag vill att ni ska tänka att ni löser något problem som är viktigt i världen. Och alltså om vi tänker hållbarhet, vi tänker på någon samhällsnytta eller någon nytta. Det är viktigt. Så jag skulle vilja säga då att inte bygga någonting som inte har den idén med sig. Mm. Det är discouragement på den biten där. Så, och sen är det ju så att de här projekten som ligger här nu, som vi presenterar. Och då kan jag visa här, vi tar projektförslag från Kalmar kommun. Nu vet jag att de flesta studenter som sitter i den här kursen nu, de är ju inte från Kalmar kommun. Mm. Då tänker de så här att, är inte jag inkluder det där då? Det här är projektförslag för Växjö kommun också. Mm. Det är bara så att vi spelade in detta tillsammans med Kalmar kommun. Ah, okay. Så okay. Att, tänk att... Så man kan plocka vilket som helst av de här. Mm. Men vi tittar på den här, då ligger den här videon. Och då har vi Marcus och jag och pratar om, återigen, han drar ju en backstory här om de här olika projekten. Så den här backstoryn, den här bakgrunden, när det gäller ju att ni fiskar ut den relevanta informationen och skapar en historia kring det då. Mm. Men han visar en hiskelig massa olika projekt som är samhällsprojekt, om man säger så, kommunala utmaningar. Vad kan IoT hjälpa till med? Och det är, nu ska vi inte prata alldeles för mycket för att det går att titta på den här. Mm. Så hoppas jag att det kan ge det värdet då. För den är 30 minuter lång och går igenom ganska mycket detaljer då. Mm. Men det handlar om allt ifrån att mäta lutande träd. Till, det låter ju jättespännande. Ja, alltså jag hänger alltid uppe på den biten. För jag tycker den är så kul. För att mäta hur mycket träd lutar. Mm. Det hade jag ju aldrig kommit på själv. Nej, för du har ju inte det problemet. Men i samhället finns det problemet. Kommer det här trädet falla? Ja. Mm. Och när ni tittar på det här så tänker ni att jo, men det hade jag kanske kunnat göra. Mm. Ja, det är klart vi kan det. Det är ju någonting. Och då, dess IoT som sådant här nu, det är ju att det egentligen handlar inte detta. Det handlar inte om programmeringen i sig. Det handlar inte om IoT i sig. Det här handlar ju om att ni ska koppla detta till ett relevant behov. Mm. Och att vi ska använda alla er nu som är i den här kursen för att göra skillnad i samhället. Det är ju grymt. Ja, det är ju grymt. Det är liksom, så man får hoppas ju att det liksom, ni hittar någonting. Och det är därför det finns ju många olika områden. Mm. Vi hade ett projekt i Växjö för början av förra året. Det var ett examensarbete som mätte snödjup. Ultraljudssensor och mätte snödjup. Och det var ju tydligen ett väldigt tydligt hållbarhetsproblem för att just snön och man vill inte skotta i onödan. Mm. Och då ligger det en massa sån här plastgranulat på våra sån här fotbollsarenor numera. Mm. Och varje gång man skottar så skottar man också ut en viss del av detta i naturen och det kommer i vattendrag. Och, så att då tänker man att mäta snödjupet, vad har det för hållbarhetsaspekt? Men ja, det var det tydligen.
Spännande. Så den här videon, den förväntar jag mig att ni tittar på. Och det ligger en lista kopplat till den här videon, en Google Drive. Nej, den var projektlista där. Den, alla de projekten som Marcus pratar om här, de är beskrivna med en kort beskrivning, en liten idé och liksom vilken verksamhet och sånt. Sen är det faktiskt en kontaktperson, och nu står det bara Kalmar kommun på det här. Jag ska fiska fram person också. Så att det inte bara handlar om att någonting ni gör på universitetet i labbet, utan ni faktiskt kommer ut och... Ja, men det är ju mycket roligare. Ja, alltså prata med någon i kommunen. Det är ju också så när man ska fånga krav och inte sitta med kraven själv. Så de här personerna som man har möjlighet att prata med, det är ju de som sitter med de här kraven. Och då har ni en möjlighet att öva att samla in krav ifrån de här personerna. Exakt. Och då få reda på vad är det egentligen som är viktigast för de här personerna också. För det kan vara helt annorlunda saker än man tänker själv när man ska mäta lutningen på träd eller vad det nu är för någonting som vi funderar precis. På. Så där har vi då den. Det här är väl den stora listan skulle man kunna säga då. En massa projekt helt enkelt. Mycket projekt är det ju. Räknar vi de här nu så är det ju, i alla fall en 38 rader i det här dokumentet minus 4 av de 34 stycken olika idéer då får det till. Och det kan vi nämna också här att är en idé upptagen för att någon annan grupp har tagit den? Nej, utan det är, alltså, det är ju roligt om flera grupper jobbar med samma sak, för då kan vi jämföra era lösningar också. Ja. Och det kanske är så att i slutändan kanske det blir någon form av gemensamt som blir ett slutgiltiga lösningen för det här projektet. Eller för det här problemet. Så inga idéer är liksom tingade. Nej. Ingenting som är gjort förra året kan inte, alltså absolut, det kan göras igen, och då tar man liksom rygg på det eller gör det på ett annat sätt eller så då. Så det är verkligen så att om alla projekten skulle handla om samma sak, så då är det väl bara hoppas att det blir 34 stycken väldigt bra olika varianter och samma sak då. Ja, men nu tror jag det finns mycket roliga projekt. Det är ju roligt att sprida ut sig också. Ja, absolut. Och det är därför ni också väljer de här grupperna själva då. Sen har vi ju vårt spelifierade miljöhus. Precis, det är ju ett miljöhus här i Kalmar som... Jag trycker på den länken där. Och då kommer vi till ytterligare en film. Som också har med detta med hållbarhet att göra. Ja. Och här är ju en forskare från Kalmar och ett forskningsprojekt. Och där ser ni mig och som intervjuar den här forskaren om återvinning. Och kan vi göra återvinning spännande och roligt? Och den lite konstiga bilden här nu, det är faktiskt det här miljöhuset som är klätt i speglar. Det ska nämligen vara snyggt och det ska... estetiskt tilltalande. Och vi ska sätta massa sensorer här inne och se, kan vi också mäta spännande saker, och det får ni titta på filmen såklart, men en sån enkel sak som kan vi väga hur mycket sopor det finns i de här kärlen, kan vi kolla hur fulla kärlen är genom att mäta avståndet från uppifrån. Och kan vi med hjälp av de sakerna avgöra om de här kärlen behöver tömmas? Behöver åka ut någon bil här nu och tömma de här eller inte? Och den skulle man kunna säga lite mer kopplat kanske till alltså Kalmar-gänget. Ja, men återigen där, att det finns ingenting som hindrar Växjö-studenter att koppla på projektidéer i det. Även om man inte ens kan besöka det här huset, så kan det faktiskt vara att man vill titta på just renhållning, en soptunna eller någonting sånt då. Precis. Sådär. Men det här miljöhuset finns här i Kalmar och vi har ganska fria tyglar att göra coola grejer där. Du har en egen nyckel dit. Jag har jättemycket sensorer som jag köpt. Ja. Jag har en egen nyckel dit. Jättekul, jag har egen nyckel till återvinningshuset. Wow! Men och då har vi möjlighet att skruva upp lite saker där och skriva ut lite fästen kanske med 3D-skrivaren och sätta upp lite sensorer där. Och massa roliga sensorer har vi köpt in till detta också. Och sen har vi en till här, projektförslag Fågelholk. Och där har vi en till forskare på universitetet. Precis, här är ju Magnus Elving från biologi. Och de får ni ju såklart titta på filmen här också. Mycket eminent filmat måste jag säga, om jag får säga det själv. Ja. Men här handlar det om att skapa intelligens i fågelholkar och kunna hjälpa forskare att studera fåglarna. Och det vi ser på filmen på här då, så är det ju såklart att det redan finns fågelholkar med kameror i. Men det finns mycket
mycket data som är möjligt att fånga in genom att sensorera de här holkarna. Och ett problem som de skulle vilja veta, det är hur ofta flyger fågeln ut och in, så att säga, utan det här. Och det skulle vi ganska lätt kunna sätta liksom en sån här dörrklockesensor som finns i butiker, liksom, som låter ding-dong när man går in där, som fågeln flyger mellan. Och ja, men de är mycket intresserade av att ni kommer och hjälper dem helt enkelt. Och ja, men bara mäta temperatur i de här är ju intressant också. Ja, så där har vi ju lite projektförslag. Och det är detta som ligger här nu. Skulle vi få någon jättekreativ idé så kanske det dyker upp någonting mer. Men det här är, om man säger, vi pratar ändå om en... skulle vi bryta ner det här i olika projektidéer så pratar vi om ett 50-tal, skulle jag gissa, totalt sett. För den här fågelholksbiten, det är ju olika saker. Vill man jobba med en fågelholk till exempel, och det är väl det som vi ska förmedla här, att om detta är någonting som är intresse, då förmedlar vi kontakten direkt till Magnus i detta fallet. Precis. Och då kan ni prata med honom och få hjälp egentligen med den här samla in krav från honom, förstå problemet som de har, kanske erbjuda olika typer av lösningar, för ni kanske har viss kompetens nu utifrån det ni har labbat på. Och så kan man börja med någonting enkelt, kanske mäta temperatur, och så kanske man lägger till ytterligare sensorer allt eftersom. Och är det flera grupper som kontaktar till exempel Magnus, då kommer han kanske kunna tänka att han vill lämna ut lite olika krav till två olika grupper för att man sprider det. Och likadant i Joakims färg med miljöhuset där. Så där finns ju miljoner saker att göra in i det här miljöhuset då. Så, Men både Joakim och Magnus finns ju här på universitetet, så det kan man kontakta via e-post eller... Precis, och det förmedlar eller vi dem. Eller via oss. Ja, eller via oss. Och den stora listan är ju kommunlistan, skulle jag vilja säga då. Så att jag förväntar mig egentligen att alla grupper väljer något projekt ifrån den här stora massan med projekt då. Det är det. Kul. Behöver vi nämna någonting mer om det? Nu har vi inspirerat lite, ni hittar lite tidigare kurser. Och det som förväntas av er är att ni gör någonting som är ännu mer amazing än det som gjort tidigare år. Absolut, det är klart ni fixar det. Ja, det är klart. Svårt. Nej. Och framförallt att ni nu då formerar grupper och väljer någonting utifrån vad ni vill göra. Så steg ett är ju att titta igenom de här filmerna, om ni inte redan är jättesäkra på vad ni vill göra. Är det någonting som devierar från det här? Alltså ni har en väldigt specifik idé om någonting som ni vill göra som inte ligger med någonstans här, eller ni får in i det här då hör ni av er. Jag vill inte begränsa så, men jag vill ändå styra in er i detta. Ja, men det är klart vi ska göra skillnad i världen liksom. Ja. Men det kan ju göras på många olika sätt, och det kanske är så att ni har en annan typ av skillnad som också är valid liksom. Men sammanfatta hela den här sessionen här nu då. Då har vi gått igenom de formella bitarna för projektet. Informationen ligger statiskt på våra modell och på GitLab. Vi har pratat om krav och lite hur ni strukturerar rapporten. Det kommer vara det här mötet varje vecka med en handledare som kommer komma ut ett bokningsschema för. Ni måste redan nu tänka på vilka vill jag jobba med. Fyll i det där Google Drive-dokumentet. Och bestäm egentligen vad ni vill jobba med. Ja, men hitta någonting som kittlar lite, som faktiskt ni vill spendera tid med och som känns kul. Kul! Yes, men då säger vi hej då för nu då. Hej då! Hej.